Har den startat nu? Ja, jag tror det. Ja, okej. Vänta. Så. Du måste hålla för öronen. Jag visar inte. Alltså, jag hoppas inte någon blir såhär skrämd. Alltså, alla kommer ju veta att det är vi. Alltså, det kommer låta illa. Smäll dem också. Okay. Det är så nära mig, gud. Va? Så. Kom igen. Jag går närmare. Mobba sitt. Jag är så spänd på mig. Men smäll nu, vad fan. De blir rädda, Jag skiter i det, smäll dem. Hon blir rädd, hon verkar gråta typ. Men åh gud. Vet du läskigt? Släpp den nu. Smäll den andra. Jag vill smälla dem. Håll i de här, du har smält 3. Nej, jag vill smälla. Jag vill smälla en, snälla. Okej, du får smälla den här. Okej. Ja, du får ta de här. Nej. Okej. Åh gud, okej. Ska jag ta det? Ja, filma fortfarande. Oj. Okej, ja. 1, 2, 3. Det är inte ens kul. Ska jag göra den där? Jag vet. Får jag? Det är sista ballong. Nej, det är min. Sväll den. Med händerna. Nej, jag ska.